Tja, Johan Falk heter jag. Jag tänkte att vi skulle gå igenom kursdiagnosen för matte 2B och 2C version 1. Klara, färdiga, gå. Det här är en grej som är planerat att ta 60 minuter. Det var inte många som hann igenom hela på den tiden, men jag tänkte att det man har koll på hinner man kanske med ändå. Vi ska se. Fråga 1. Vi har en graf som visar funktion f av x, vad är f av 3? Det vill säga när x-värdet är 3, vad är funktionsvärdet då? Den här linjen här visar funktionsvärden. Funktionsvärdet är 6 här. Så det är 6. Trevligt. Grafen omför den fortfarande till funktion f av x. Vilket x ger f av x lika med 3? Okej, då ska alltså funktionsvärdet här vara 3. Det har vi här när x är lika med minus 8. Då kan vi skriva x är lika med minus 8. Sen har vi en annan funktion. G av x är x kvadrat minus x upphöjt till 3. Vad är g av minus 2? Det är alltså x minus 2. Minus 2 i kvadrat, det blir plus 4. Minus 2 upphöjt till 3, det blir minus 8. Så vi har 4 minus minus 8. Det blir 12. Här är rätt så många som har svarat 4 och jag är inte helt säker på varför. Men en variant är att man tänker att här har vi någonting upphöjt till 2. Då har vi ett minus, då försvinner minustecknet och sen så har man någonting upphöjt till 3, då är, nej, jag vet inte faktiskt. Det är upphöjt till 2, tänker man kanske. Så slänger man på det här minustecknet efteråt och får minus 4. Upphöjt till 3, då får vi 8. Och så ett minus och minus, tänker man. Men det här är minus 2 upphöjt till 3. Så. Eller, det här är, ni har slagit på räknaren och inte varit noga med parenteser, tror jag förresten. Ja, då är det. Då behöver man träna på det. Sen har vi Sonja, hon åker hiss från sin lägenhet på 7:e våningen. Den går 2 meter per sekund neråt, hon börjar 25 meter upp. Så ska vi skriva en funktion h av t som beskriver hur många meter upp Sonja är efter t sekunder. Då har vi alltså h av t lika med någonting. Hon börjar 25 meter upp och sen så går den neråt med 2 sekunder. Så för varje sekund som går så ska vi dra bort 2 meter från höjden. Så det kommer bli en sån här minus 2t. När hon har åkt 0 sekunder så är den 25 meter upp. När hon har åkt 1 sekund så är hon 23 meter upp. 2 sekunder, 21 meter upp och så vidare. Så blir det. T kan inte bli stort som helst. Men vi struntar i definitionsmängder och värdemängder. Och sånt här. Fråga 5. K-värde och m-värde för den här linjen. M-värdet kan vi börja med. Det är det lättaste när man har en sån här linje. Det är där den skär y-axeln. Där x är lika med 0. Alltså. Det är m lika med 2. K-värdet är lutningen. Vi kan se direkt att den är negativ. Någonstans mellan 0 och minus 1 för den lutar flakt neråt. På ett steg framåt så går vi, hur mycket det nu kan vara, typ en halv neråt. Om vi går 2 steg framåt, eller kanske till och med 4 steg framåt, så kan vi se att då har vi tappat 2 steg där. Om vi tar delta genom delta x så får vi att k är lika med minus 0,5. Så, vi tutar vidare. Fråga 6. Skriv om ekvationen 5 y plus 4x lika med 10. Och det betyder alltså att då får vi ta och lösa ut y ur det här. 5y plus 4x lika med 10 betyder att 5y lika med 10 minus 4x. Och det betyder att y är lika med, ta det här, 10 minus x och dela med 5. Och det är samma sak som 2 minus 4 femtedels x. Och då kan vi skriva det där som 0,8 om vi vill det. Jag svarar nog i bråkform den här gången. Y lika med, sen kan vi ta och skriva den här ordningen. Minus 4 femtedels x plus 2. Vilken ordning du skriver spelar ingen roll egentligen, men vi kan ju hålla den där ordningen. En linje går igenom punkterna 2,1 och 4,2. Vad är linjens k-värde? Okej, här har vi alltså en punkt med x och y-koordinat och en annan punkt med x och y-koordinat. När x har ökat 2 steg, alltså gått från 2 till 4, så har y-värdet ökat med 1. Då måste k vara en halv. För k-värdet berättar hur mycket y ändras när vi går ett steg framåt i x-led. Här har vi gått 2 steg framåt. Tar vi 2 gånger en halv så får vi 1 och det är så mycket y har ökat. En linje går igenom samma punkter här. Vad är m-värdet? Den lutar uppåt, flakt. Så här. Och den går igenom 2,1. Då tar vi backar 2 steg för att komma till x lika med 0. Och här hittar vi då m-värdet här nere.
Och då ska vi enligt det här k-värdet liksom dra bort 1 från y. Så vi kommer gå 1 neråt. 2 där, 1 där. Då hamnar vi där x och y är 0 båda två. Så då är m-värdet lika med 0. Så kan det gå. Och det stämmer ju inte med den här bilden, så jag skulle egentligen haft axeln där. Men det vet man inte när man ritar upp det från början. Sen har vi pojkarna Romulus och Remus. De dricker mjölk. Vilken sorts mjölk kan du fundera över om du vill. Remus dricker hälften så mycket som Romulus. Tillsammans dricker de 1 liter. Skriv ekvationssystem som man kan använda för att ta reda på hur mycket mjölk var och en dricker. Vi ska inte lösa systemet. X är så många liter Romulus dricker. Y är så många liter som Remus dricker. Okej. Remus dricker hälften så mycket som Romulus. Remus, det är Y. Han dricker hälften så mycket som Romulus. Så om vi tar så mycket som Romulus dricker, det vill säga X, och delar det med 2, så får vi Y. Här har vi ett samband vi kan använda. Sen dricker de 1 liter tillsammans. Så många liter de dricker, alltså X plus Y är lika med 1. X är hur många liter Romulus dricker, Y är så många liter Remus dricker. Och vill vi vara helt korrekta kan vi sätta en sån här målsvinge på den också. Ja, det var den. Här har vi ett ekvationssystem som beskrivs grafiskt. Då frågar vi vilka x- och y-värden löser det här systemet om det finns något. Och det är ju här faktiskt där linjerna skär fram. Det här representerar ena ekvationen, det här andra ekvationen. X- och y-värden som passar upp. Här passar alla ihop. Så vi har alltså vad då? X lika med 2, y är lika med 1. Eller så kan man skriva 2,1 om man vill det. Sätt parenteser runt då. För att det är så man skriver koordinater på det sättet. Ja, här får vi lite mer att bita i. Två linjer beskrivs av ekvationerna y lika med 2x plus 1 och 2x plus 2y lika med 5. Vilka av x och y-värdena om några löser båda ekvationerna? Här har vi ett ekvationssystem. Det här är en av de uppgifterna som tar lite mer tid att fundera kring. Vi har y lika med 2x plus 1 och sen hade vi den här andra ekvationen, ja. 2x plus 2y lika med 5. Då tänker jag använda substitution här. Ta det här och stoppa in i mitt y-värde där. För det säger att y är lika med det där. Så då får vi att den här nedre ekvationen bara då. 2x plus 2 gånger y. Och istället för y så skriver jag 2x plus 1 här. Är lika med 5. Vad är det då? Ja, det här blir ju 6x. Plus 2 är lika med 5. Det i sin tur betyder att 6x är lika med 3. Och då kan vi se direkt att x är lika med 0,5. All right. Då tar vi det och sätter in här uppe i vår substitutionsformel. Det betyder att y är lika med 0,5 gånger 2 plus 1 är lika med 2. Så x är lika med 0,5. Y är lika med 2. Och är man då listig i så här provsammanhang, så, eller det här är inte prov förresten, men i diagnossammanhang då, så tar man och sätter in det här och kollar. Y är lika med 2x plus 1. X var 1/2 och y var 2. 2 gånger 1/2 det är 1 plus 1 till, det blir 2. Stämmer med första ekvationen, det här är tumme upp. 2x plus 2y, det här är 1. 2 gånger 1/2 plus 2 gånger 2, det är 4. 1 plus 4, det blir 5. Stämmer bra, tumme upp. Då kan vi skriva in det här. X lika med 1/2, y lika med 2. Så. Sen ska vi förenkla den här rackaren. X plus 1 gånger 2 minus x minus och sen hela harang här. Vi tar och börjar med att multiplicera ihop de här. Här får vi alltså 2x plus 2. Då har jag tagit, vad har jag tagit då? Den och den, det var ju väldigt udda. Vad har jag kvar? Den har jag då. Minus x kvadrat minus x. Sen tar jag upp den här parentesen. Minus 1 minus 4x minus x kvadrat. För det här minustecknet kommer att växla tecken på allting här innanför. Och vad blir det här då? Här är minus 2x. Vi börjar med den konstanta förresten, det är snyggast. Plus 2 minus 1, det blir 1. 2x minus 4x, det blir minus 2x. Har jag några fler x någonstans? Nej, minus 2x. Minus x2 minus x2, det blir minus 2x2. Där, nu har jag förenklat det uttrycket. Nu kladdar jag på diagnosen här, det ska inte du göra. Du ska skriva på kladdpapper bredvid.
Och här blir det lite svårt att läsa för min penna går igenom bladet. Så kan det gå. Utveckla följande uttryck. Vi har 2x plus 1 i kvadrat. Och här ska du använda kvadreringsregler. Alltså, blad. Saker som att a plus b i kvadrat är inte a2 plus b2. Skriver du det så kommer jag bita dig i tån eller någonting. Det här blir nämligen a kvadrat plus 2ab plus b2. Hur vet vi det? Jo, om du tar så här 3 plus 4 i kvadrat så är det banne mig inte lika med 3 kvadrat plus 4 kvadrat. Varför inte det? Nej, för det här är 7 i kvadrat. 3 plus 4, det är 7. Det här skulle bli 25. 9 plus 16, det är 25. Det här ska bli 49. Det vill säga 7 kvadrat. Så att ta de här i kvadrat för sig, bara nonsens. Don't do that. Ja, här får vi 2x plus 1 i kvadrat. Första i kvadrat, det blir 4x2. 2x gånger 2x, det är 2 gånger 2 gånger x gånger x. Plus första gånger andra gånger 2. 2x gånger 1, det är 2x gånger 2, det blir 4x. Plus den sista i kvadrat blir 1. Sen har vi en annan kvadreringsregel, eller egentligen samma, om man håller reda på sådana minustecken. 3 minus x i kvadrat, då kommer vi få första i kvadrat, det är 9. Den gånger den, gånger 2, och inte glömma det här minustecknet. 3 gånger x, det är 3x, gånger 2, det är 6x, och det här minustecknet också. Minus 6x plus x kvadrat. Vi har minus x gånger minus x och det blir plus x kvadrat. Här till slut har vi konjugatregeln, eller som min gamla mattelärare på högstadiet sa, konjugat. 4x minus 2 gånger 4x plus 2. Först, det här kommer bli första i kvadrat minus andra i kvadrat. Och du kan göra det här långa vägen om du tycker att det är kul. Jag kommer använda konjugatregeln direkt. 4x gånger 4x, det är 16x2. Och sen minus 4. Right. Här kommer lite bökigare saker. Vi ska faktorisera. Här ska vi använda kvadrat och konjugat baklänges. Och lite sånt där. Här har vi en kvadrat kan jag se. För vi har x plus 2 i kvadrat. Kan få den här att fungera. När du ska faktorisera saker. Kolla om du kan använda en positiv kvadrat. En negativ kvadrat. Det heter inte negativ, men kvadrat på en differens. Konjugatregeln. Eller om det finns någon gemensam faktor att bryta ut. Kolla alla de sakerna, ska vi se. Det här visar sig vara en positiv kvadrat, kvadrat på en summa, x plus 2. X plus 2 i kvadrat. För då får vi x kvadrat plus den gånger 2, det blir 4x, plus den i kvadrat, det blir 4. Här visar sig vara en negativ kvadrat. Vi kan kolla, där har vi ena termen om vi tar rotnudeln ger oss andra termen. Då råkar den här mittentermen stämma. Vi kommer få x minus 4 i kvadrat. Hur vet vi det? Jo, vi kan kolla den här och se att det stämmer. Det är något sånt här, liksom träna tills det sitter. Det är lite grann som att lära sig gångertabellen eller någonting. Här har vi ett konjugatuttryck, men den här är lite lurig, för det finns en 4 vi kan bryta ut här. 100 går att dela med 4 och 4 går att dela med 4, så vi kan börja med att bryta ut en 4. Då får vi alltså den här 4 gånger x kvadrat minus 25. Och då kan vi se att det här uttrycket kan vi skriva som ett konjugat. Så vi har 4 gånger x plus 5 gånger x minus 5 i slutändan. Och det är halvt okej att ha kvar den här 4 inuti, liksom dela upp det 2 år. Du får ett halvt rätt för det eller så. 4 x plus 5. X plus 5, x minus 5. Shit, jag trodde jag gjorde fel där. Nu gjorde jag inte. Här, sista, kan vi kolla. Kan vi använda kvadrat? Nej. Kan vi använda konjugat? Nej. Kan vi bryta ut en gemensam faktor? Ja. Nämligen en femma och 2x. 5 gånger x kvadrat, då får vi kvar ett x där och vi får kvar en 2 där. Då har vi faktoriserat det. Att faktorisera betyder att man skriver det här som faktorer, saker multiplicerade med varandra. Det är en och annan som har svårt att veta riktigt vad faktorisering betyder och svara konstiga saker här. När man faktoriserar så skriver man som en produkt. Egentligen borde det
typ stå, skriv som en produkt, produktifierad här. Men så heter det inte i matten. Okej. Vilket eller vilka x-värden om några löser följande ekvationer? Och här är det lite svårt att se. Men det står 6x kvadrat lika med 24. Vi kör dem på ett papper här. 6x kvadrat lika med 24. Det betyder, om vi delar med 6 på båda sidor, att x kvadrat är lika med 4. Ja, och då vet vi att den här lösningen x är lika med plus minus 2 som är upp med 4. Trevligt. X lika med plus minus 2. Då hade vi kunnat skriva x lika med 2, x 2 lika med minus 2 om du vill det. Här kommer nästa. Det här är skrivet som en produkt redan. X plus 1 gånger x minus 2 lika med 0. Här kan du använda nollproduktsmetoden och spara massor med tid. Om två saker multiplicerade med varandra blir 0 så måste någon av dem vara 0 för att det ska stämma. Om det här är 0 så betyder det att x är lika med minus 1. Då skriver vi x1 lika med minus 1. Om det här är 0 så betyder det att x är lika med 2. Så skriver vi x2 lika med 2. Här bara numrerar jag mina lösningar 1 och 2. Sådär. Och här till slut då, det är konstig numrering på de här uppgifterna. Men bryr inte om det. 3x kvadrat plus 3x lika med 6. Här är en så här fullständig andragradsekvation eller så. Får vi anstränga oss lite. 3x kvadrat plus 3x lika med 6. Det är samma sak som att säga 3x kvadrat plus 3x minus 6 är lika med 0. Det i sin tur är samma sak som att säga att x kvadrat plus x minus 2 är lika med 0. Nu tog jag delade med 3. För att bli av med den här koefficienten. Och varför gjorde jag det? Jo, för att jag tänker använda PQ-formen. Här har vi att P är lika med 1. Koefficienten här framför, så ingenting. Q är lika med minus 2. Glöm inte bort tecknet här, minustecknet. Och då kan vi använda PQ-formen för att ta reda på vilka x-värden som löser den här ekvationen. Och det är minus P delat med 2. Minus en halv. Plus minus roten ur. En halv i kvadrat, det kommer bli en fjärdedel. Minus q minus minus 2. Och det är alltså minus en halv plus minus roten ur 2,25. Då tar man fram sin räknare om man inte kan den här roten i huvudet. Ska vi se, ser du någonting? Där syns det va? Kanske. Roten ur 2,25 blir 1,5. Gött. Lika med minus... Ja, jag skriver 0,5 plus minus 1,5. Så skulle du kunna svara faktiskt. Men jag tänker numrera de här. Säg att x1 är lika med minus 0,5 plus en halv lika med 1. X2 är lika med minus 0,5 minus 1,5 lika med minus 2. Skriver vi det. X1 lika med 1. X2 lika med minus 2. Okej. Okay. Sen har vi den här historien. En exponentialekvation, nu har vi lämnat andra gradsekvationer och sånt. Vi ska lösa ut x, det betyder att vi på något vis skriver att x är lika med, och sen så får vi något uttryck här. Och det uttrycket vi får i slutändan, det här är en exponentialekvation. Vi får använda logaritmer, tar jag bläddrar bland mina papper här. 4 upphöjt till x lika med 14. Log 4 upphöjt till x lika med log 14. Jag skriver log rätt ofta istället för lg, men du får skriva precis som du vill. Kan man använda en av räknereglerna för logaritmer. Vi får x lg 4 lika med lg 14. Nu byter jag till lg istället för log. Det blir lite snabbare att skriva. Dela med lg 4 på båda sidor. Det här är ett tal. Vi vet inte vad det är, men det är något tal. Så vi får att x är lika med log 14 delat med log 4. Det är vårt svar. Det här är ett tal. Vi har skrivit det här i exakt form just nu. Och det är trevligt. Ja. Sista uppgiften på den här sidan. Nummer 17. Vad är avståndet mellan punkterna A och B? Svara i exakt form. Ja, här har vi 3 steg. Här har vi 2 steg. Om vi känner vår Pythagoras rätt så blir det här någonting då. Roten ur 3 kvadrat plus 2 kvadrat. Så det blir 13. Så rot nu 13 på den här då. Där. Avstånd i koordinatsystem. Pythagoras sats. Skitbra grej. Så.
Nästa fråga då. Är de här två figurerna likformiga? De ser väldigt likadana ut. Så är det någon sträcka här vi vet två vinklar. Men vad är det vi inte vet? Ja, vi vet inte hur mycket den här linjen lutar till exempel. För vi har inte de här två vinklarna. Vi vet inte hur långa de här är. Så de behöver inte följa någon viss skalfaktor. Så de här är inte likformiga. De skulle kunna vara det. Men vi vet inte. Så det behövs mer information. Om de här lutar lite olika, vilket de faktiskt gör. För jag gjorde figurerna så att de inte är exakt likformiga, bara nästan. Så är de inte likformiga. Och det finns ingenting i den här informationen vi får som berättar om hur mycket den här linjen lutar. Ja. Här har vi två likformiga figurer. De säger att de är likformiga och sen så letar de efter avståndet x här, sträckan x. Den här är 30 cm rakt över. Den här är 20 cm rakt över. Tänker jag göra här en långa väg. Då kan vi hitta en skalfaktor. Jag tar lilla genom stora. För jag har den okända i den lilla. Skalfaktor lilla genom stora. Lika med 20 delar med 30. Okej, okay. Och vi skulle kunna slå det här på en räkna. Men jag behåller det som ett bråk. Det är minst lika bra. Skalfaktorn ska också vara lilla genom stora. Det vill säga x genom 6. Okej, okay. Då tar vi den här delen här och jobbar med. Om x genom 6 är 20 genom 30. X genom 6 lika med 20 genom 30. Så betyder det att x är lika med. Ta gånger 6 på båda sidor. 6 gånger 20 genom 30. Kan förkorta bort 10 på båda sidor. Tar och förkorta bort den 3:an får en 2:an där. Så det här blir 4. X lika med 4. Kan till och med svara 4 cm om vi vill. För det står centimeter här. Kul. Därmed har vi lämnat geometrin för den här gången. Och går in på statistik. Här har vi ett diagram över hur gamla kvinnor är när de gifter sig första gången i olika länder i världen. Och hur många barn varje kvinna får. Finns det en korrelation? Ja, det finns det. Det är liksom ganska tydligt att det finns en trend som är liksom neråt här på något vis. Neråt betyder att det är en negativ korrelation. Och det här är egentligen bara något som ingår för matte 2b. I en uppdaterad version av den här diagnosen så står det endast 2b. För korrelation ingår i 1c men inte 2c. Ja, så var det. Kommer in på viktiga saker. Inte sånt som är jätteviktigt utan bara viktigt. Vi har kommit igenom 2/3 av diagnosen. Och det har gått 22 minuter lite drygt. Här har vi en graf. F av x har för en funktion f av x. Har den något nollställe? Ja, det har den. Om y-värdet blir noll någon gång. Då har vi ett nollställe. Och då blir det här när x är lika med minus 6. Och här kan du antingen säga bara minus 6 är ett nollställe. Eller så säger att x är lika med minus 6. Skulle kunna vara flera nollställen också. Men nu är det bara ett. Här, 22. Vi ska rita grafen till funktionen y lika med 2x minus 3. Ja, minus 3, det är vårt startpunkt. Vårt m-värde här nere. 2x berättar lutningen. Går vi ett steg fram så går vi 2 uppåt. Ett steg fram, 2 uppåt. Ett steg fram, 2 uppåt. Sådär. Här får vi då en rätt linje. Så, kul. Hade inte koordinatsystemet tagit slutet så skulle vi dessutom fortsätta ner här på vänster sida, kan vara värt att nämna. Det är inte så att den börjar här och bara går framåt utan linjen går åt båda hållen. Ja. Har den här grafen, den här funktionen något maxvärde? Ja, nej, det behövs mer information för att avgöra. Om det här är positiv andra gradskurva. Den kommer ha vara en glad mun så här. Den kan bli hur stor som helst. Och då finns det inget maxvärde. Det finns ingen högsta punkt för den här. Så nej, det finns inget maxvärde. Och det är skönt. Behöver inte bry sig om att räkna ut det heller. Den här funktionen då. X kvadrat plus 2x minus 3. Har den några nollställen och i så fall vilka? Ja, då får vi kolla. När är f av x lika med 0? Det vill säga x kvadrat plus 2x minus 3 lika med 0. Och här blir det en andra grads ekvation för oss. P är lika med 2, q är lika med minus 3. Du kanske har ett annat sätt att lösa andra grads ekvationer. Helt okej. Okay. Det här ger oss att de x som löser ekvationen är minus p delat med 2, det vill säga minus 2 delat med 2. Det kommer bli minus 1.
plus minus p delat med 2 i kvadrat, det här kommer bli en etta i kvadrat, minus q minus minus 3, alltihopa roten ur. Det här blir minus 1 plus minus roten ur 4, lika med minus 1 plus minus 2. Så vi har första x-värdet är minus 1 plus 2, det blir 1, andra x-värdet är minus 3. Så här, ja, det finns nollställen. Och de är x1 lika med, vad sa jag nu då? 1 och minus 3, va? Och x2 lika med minus 3. Gud vad fint. Så, tuta och kör. Logaritmen, för 10 upphöjt till 3x. Det syns kanske dåligt. Jag ska hålla närmare. Där, kolla. Ja, 10 upphöjt till 5 tar vi logaritmen för det, så får vi 5. 10 upphöjt med 1000 tar vi logaritmen för det, får vi 1000. Så vidare. 10 upphöjt till 3x har banden med logaritmen 3x. Så är det med det. Och då kommer in i rummet. Hej. Så, man måste städa här. Så ska vi skriva det här som en potens av x. Intressant. Roten ur x, det är x upphöjt till 0,5. Här har vi 1 delat med roten ur x. Då får vi x upphöjt till minus 0,5. Minus i exponenten betyder att det här står i nämnaren. Kanske du kommer ihåg. Ja, det var bara för matte 2b. Här kommer 2c istället. Ska vi använda logaritmregler. Och de finns i formelsamlingen om du inte kan dem i huvudet. När vi adderar logaritmer så är det samma sak som att multiplicera de här talen. Så här blir LG 3x. När vi subtraherar så är det samma sak som att dividera. Det här kan man komma ihåg om man tänker på hur man hanterar exponenter. Men vi behöver inte gå igenom hela teorin nu. S delat med 15. Får vi här då. Och när vi multiplicerar är det samma sak som att använda upphöjt till för de här två talen. Så vi har logaritmen för t upphöjt till 3. Så. Det var dem. Sen kommer vi till geometri igen. De viktiga geometriuppgifterna. Här har vi randvinkelsatsen. En cirkel, en mittpunktsvinkel som är 90 grader och en randvinkel. Randvinkeln är hälften så stor som mittpunktsvinkeln. Så den här kommer vara 45 grader. Så att gärna ut det där lilla gradtecknet också. Här, nästa uppgift, har jag klantat mig lite. Men det kommer jag till strax. Här, Jasmin frågar 11 kvinnor som hon känner hur gamla de var när de gifter sig. Hon får följande svar. 31, 24, blablabla. Vad är medelvärdet för giftermålsåldern för kvinnorna? Ja, det här kan vi ta och addera alltihopa och sen dela med 11. Om vi vill det. Jag tänker faktiskt göra så här. Jag kommer ta det här på min räknare. Ska vi se. Och sen kommer jag gå in på stat. Och sen kommer jag gå in på edit. Och sen tar jag och skriver in de här värdena i en lista. Vi har 31, enter, 24, enter, 22, enter, 29, enter, 29, enter, 27, enter, 21, enter, 34, enter, 21, enter, 33, enter och 41, enter. Quit. Och sen går jag in på stat, kalk, envariabel statistik, på listan L1, enter. Då säger den här till mig, och det är jättesnällt. Medelvärdet är 28,36. Vad är medelvärdet för giftasåldern? 28,36 år, cirka. Och då har den här åt mig då, summerat allihopa och delat med 11. Vi kan se vad summan blir, 312 här faktiskt, säger räknaren åt mig. Och delat med 11 så får vi 28,36. Medianen för giftermålsåldern, ja, det är det som ligger i mitten. Då kan vi ordna alla de här i storleksordningen, kolla vilken som ligger i mitten. Det har min räknare redan gjort åt mig och den kommer fram till att det är 29. Smidigt. Vad är typvärdet? Det är det vanligaste. Och här var där jag hade klantat mig. Det här kan inte räknaren säga till mig, det får jag kolla själv. Jag hade tänkt att det skulle vara 29, men så har det smugits in 2 stycken 21-or här också. Så vi har ett kallas för bimodalt datasätt. Det finns 2 typvärden, och sånt kan hända. Svarar det 21 eller 29 så är det helt okej. Svarar båda 2 så är det jättebra. 21 och 29 är det riktiga svaret. I den uppdaterade versionen av den här diagnosen så är det bara 29 som är typvärdet. Övre och nedre kvartilen. Ja, om du ordnar de här i storleksordning och kollar vilket som är i mitten så får du medianen. Och sen så kollar du i övre halvan, ser vilket som är i mitten där.
Det är den övre kvartilen. Och det visar sig, säger min räknare här faktiskt, att det är 33. Tredje kvartilen, Q3, är 33. Det ska väl stå år också. 33 år. Nedre kvartil, då kollar du datasättet. Du har hittat medianen, kollar på den nedre halvan. Vad är i mitten där? Och det visar sig att det är 22. Så har du den där. Upp. Sen då. Mellan år 1962 och 94 av de betygen 1-5 i Sverige sätter vi hela den var tanken att det skulle vara normalfördelade med medelbetyget 3. Istället för jämförelsetal fick man genomsnittsbetyg mellan 1,0 och 5,0. Anta att genomsnittsbetygen var normalfördelade med medelvärde 3 och standardavvikelse 1. Nu skulle jag haft ett formelblad här, men det har jag ju inte. Jävla skit. Hur stor andel av eleverna har då genomsnittsbetyg på 4 eller högre? Ja, hade jag haft ett formelblad här så hade det sett ut ungefär så här. Att vi hade haft sist i formelbladet för matte 2 så finns det en sån här klockkurva. Som ser ut typ så här, som snusmumrikens hatt. Här är vi medelvärdet, kallas för my. När man håller på med sannolikheter. Och om vi går plus en standardavvikelse här. My plus sigma skriver man då. Så är det vad då 33,4% av alltihopa som finns här emellan. Samma sak om vi går från medelvärdet minus en standardavvikelse, minus sigma. Så har vi 33,4% av hela arean här som finns samman där. Och då kan man fundera på, eller så finns det också i formelsamlingen här, my plus 2 standardavvikelser. Och hur mycket som ligger här ovanför? Jag tror att det är 2,3 som ligger liksom ovanför det. Och här blir det vad då? 11, någonting. I don't know. Och frågan är då, i vårt fall, medelvärdet sa de skulle vara 3, standardavvikelsen var 1. Så här, om vi går plus en standardavvikelse så har vi hamnat på 4. Och de frågar, hur många har 4 eller högre i avslutningsbetyg? Nu ska jag räkna på en grej här för att se om jag kan få rätt tal. Jag är inte helt säker på de här siffrorna så att du får vara lite snäll med mig om jag har klantat mig. Det här känns fel. Jag tror att de här 33 är lite för mycket. Men min räknare säger att det här borde bli 14,3%. Här då. Här har vi en gräns till. Ja. Och i så fall, nu har jag nog fel här. Men då vet vi att 4 och högre, det är de här två tillsammans. 14,3 plus 2,3, det blir 16,6. Och det är inte det riktiga svaret. Men jag skriver ändå här att 16,6% enligt min påhittade formelsamling. Jag för mig att det blev 14,0 när jag gjorde det här lite mer seriöst innan. Men det är teorin för det här i alla fall. Sen då, två övriga uppgifter. Vad är symmetrilinjen för den här funktionen? Och då håller jag lite närmare så vi kan se. X kvadrat plus 3x. Jag kanske kommer ihåg att om vi har en andra grads funktion så här. Så symmetrilinjen. Den kan vi hitta där x är lika med minus p halva om vi använder pq-formen. Och jag hatar egentligen att bara slänga in uttryck så där. Men det här går fort nu så att det får vara så. Och p är det då som kommer från pq-formen. Man kan använda kvadratkomplettering för att hitta det här också. I vårt fall här, om vi hade satt det här lika med 0 så blir p lika med 3. Just det. Och minus p halva blir alltså minus 1,5. Om du skriver minus 1,5 här, då får du inga poäng alls för det. För det här är inte en linje överhuvudtaget, det här är ett tal. Det här är en linje. Alla punkter i talplanet där x är lika med minus 1,5. Det blir en sån här historia. 1,5, det är en punkt på tallinjen bara. Inte en linje. Ja, okej.
Sista då, endast för matte 2c. Hitta alla lösningar, även icke-reella. Så här kan vi misstänka att det finns komplexa tal med. Till ekvationen x kvadrat plus 4x plus 5 lika med 0. Då ska vi se. X kvadrat plus 4x plus 5 är lika med 0. Men jag tänker inte lösa med PQ-formen den här gången. Utan jag tänker tänka så här. X kvadrat plus 4x, det här låter som en kvadrat för mig. Det här är x plus 2 i kvadrat. Då kommer jag få x kvadrat plus 4x plus 4. Och här har vi plus 5. Så det här är en extra grej här. Så. Här har jag skrivit om den ekvationen till någonting där jag har kvadratkompletterat. Det här betyder att x plus 2 i kvadrat är lika med minus 1. Och här kan vi ganska lätt säga då att det finns inga reella tal som löser det här. För den här kvadraten kommer alltid bli positiv så länge x är ett reellt tal. Men då får vi konstatera här istället då att x plus 2 är lika med plus eller minus i. För det här i i kvadrat blir minus 1 och vi har två lösningar på det här. X är lika med då minus 2 plus minus i. Ta-da! Här har vi det. Här har vi det. Här var lite tunt om plats att skriva. X är lika med minus 2 plus minus i. Färdigt. Och det var det. Nu ska jag kolla vem som skickar sms till mig. Vi ses i en annan video. Hej då!